Hej Martin! Nej men tjena Martin! Trevligt att ha dig här. Ja, trevligt att vara här. Ja, men vad ska vi hitta på för någonting? Alltså det händer så mycket på marknaden just nu. Och därför så tänkte vi spela in en serie med lite olika avsnitt där vi förklarar lite olika tekniska bitar, och dessutom kommer vi ha ett blogginlägg till varje video där vi då går in lite mer detalj än vad vi kanske sitter och säger just här. Ja, jag tror det här kommer bli jättebra. Ja, verkligen. Och idag så ska vi prata om Nvidia, och jag vet att du har suttit på nålar inför det här avsnittet och får prata med all den här tekniken vi nu ska prata om. Ja, det ska bli fantastiskt. Vi har Grace, vi har Blackwell, Yep. och så ska vi också prata om Dell Pro Max GB10. Men om vi börjar med grafikplattformen då, Blackwell. Hörrni, häng med här nu, för det här kommer mycket information. Och om det är så att ni känner att det där var för mycket, så kommer vi också beskriva i blogginlägget också då. Men om vi tittar på grafikplattformen Blackwell, vad kan vi berätta om den då? Innan vi går in på de tekniska detaljerna så är det kanske många som undrar om de här namnsättningarna som har varit med ADA, och det är ju Ampere och nu är det ju Blackwell. Men det finns ju ändå en tanke bakom det där. Det är ju ändå personer som har bidragit med någonting i den tekniska utvecklingen. Så bakom Blackwell är det ju en kille som heter David Blackwell. Han var statistiker och matematiker. Och har bidragit med ganska mycket kring programmering. Och sen är det ju likadant med de andra namnen. Men nu går vi vidare med tekniken. Som ändå är det absolut roligaste. Ja, det där var ju nästan lite poetiskt faktiskt. Du kan lite grejer, men låt höra då. Ja. Nej, men vi går in på korterna. Blackwell-korterna, den nya generationen. De har ju liksom fått en kraftig förbättring i prestanda overall. Men framförallt när det gäller AI-prestanda som det har skett en större utveckling på. Så jämförelse med ADA-kortet som har varit innan. Om vi tar den större varianten av grafikkort, den största som heter RTX 6000. Och dagens kort har de bytt namn lite grann, så den heter RTX Pro 6000. Så den föregående generationen hade 48 gig i minne. Och den nya generationen har ökat ända till 96 gigabyte. Så du kan ladda liksom stora AI-modeller på det kortet. Och det ger liksom stora fördelar vid AI-modellering när du ska göra dina arbeten. Sen lite på grädde på moset så stannar ju inte ett kort. I moderna workstations idag kan man addera upp till 4 kort. Och då är det en riktigt kraftfull maskin. Du kan hålla på och testa på. Och det kommer ju behövas med AI-tillämpningar som nu är på gång. Ja, absolut. Vi är ju bara början. Så det var ju grafikplattformen. Om vi tittar på Grace då, vad är det för någonting? Ja, men Grace är ju en ny hårdvaruplattform från Nvidia själva. Och Grace är ju processor, ja, men hela den plattformen kallas för Grace. Det är egentligen en serverbaserad plattform från början med ARM-teknik i underkant. Och så nu har man ändå tagit det här snäppet vidare, bygger klienter på den tekniken. Fördelen med ARM-baserad och Grace är att du har en riktigt bra bandbredd inom datorn. Så du kan skyffla snabbt data. Sen är ju ARM kända för sin energieffektivitet. Och det är ju samma här. Den är ju mycket energieffektiv, den här plattformen. Och det innebär ju också samtidigt att man kan göra devicerna mycket mindre. Vilket nu är väldigt viktigt när det liksom kommer närmare användaren och man kan testa på ett helt annat sätt, vilket kommer krävas. Ja, men absolut. Och det är ju intressant att se nu maskiner som kommer ut. Och kan inte du berätta lite mer om Dell Pro Max GB10? Självklart. Och det är ju egentligen helt och hållet Nvidias plattform. Så GB står helt enkelt för Grace Blackwell. Så att det här är inte för alla era användare. Det här är för era tunga AI-utvecklare. Så tillvida inte alla anställda är tunga AI-utvecklare förstås. Men det är en liten formfaktor som möjliggör att man kan ha det på ett väldigt smidigt sätt, kanske nära användaren också. Dessutom, räcker inte prestandan så kan man koppla upp 2 för att få ännu mer prestanda. Det är riktigt ballt. Ja, och det finns så mycket mer att berätta om det. Men vi lägger in lite mer information om det i blogginlägget. För jag tänkte, om vi summerar det här avsnittet då, vad kan vi säga då? Ja, men vi ser på utveckling på grafikkort, hur de blir liksom snabbare och bättre. Och framförallt på AI-data.
Sen så har ju Nvidia släppt nu också en egen dator. Också för AI-utveckling. Men sen får vi absolut inte glömma bort Nvidias mjukvaruplattform. Det har vi ju inte nämnt någonting. Men där satsar man ju väldigt, väldigt mycket pengar. Och då kan man liksom få mycket, mycket hjälp när man gör sina AI-projekt. Allt ifrån testning till färdig produktion med mycket mera. Så kika in den. Och det var väldigt mycket information i det här avsnittet. Men vi har ju mer information i bloggen så ni kan läsa på lite mer såklart. Men annars så vill jag egentligen tacka så mycket för idag. Nästa avsnitt, då kommer vi faktiskt knyta an till vårt första avsnitt där vi pratar om AI-PC kopplade plus PC. För då har det hänt rätt mycket nu när det kommer till de funktioner du får i en kopplade plus PC. Så det blir ju fokus nästa gång. Ja, men det händer ju hela tiden. Det händer ju varje vecka någonting nytt. Så man hänger nästan inte med själv. men så det blir fokus nästa avsnitt. Så att vi tackar väl så mycket för oss idag va? Ja. Och säger på återseende i nästa avsnitt. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej. Hej hej.